Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter, och Elektra Lindblad, Karlstadgolfaren Tobias Edén har kvalificerat sig till Europatouren, eller DP World Tour som det heter egentligen. Det är en tour som spelas över 39 tävlingar i 26 länder. Och det var tufft att kvalificera sig. Ja gud, det var sex, eller vi kan börja med tre steg som man ska ta sig igenom. Med sex varv sista, tredje steget. Det var mycket golf som spelades och många Tuffa stunder men otroligt skönt att ta sig igenom det. då började jag spela väldigt, väldigt tidigt och så här men det här slutet här, du har ju kämpat ett tag för att komma in och få den här rättigheten att spela på Europa och ja. så kom den bara så eller? Nej gud, inget kommer gratis i, i idrott. Jag tog examen från en skola i USA 2018 och så sen dess har jag spelat på Nordiska ligan och kvalat en gång tidigare, så det var andra unga kvala Och ja, gå hela vägen. Det är, det är många saker som, man liksom, som blir tufft och saker som du måste ta dig igenom. Och det är inget som kommer gratis överhuvudtaget utan du, du måste vara väldigt närvarande i allt du gör för att du ska få utdelning någon gång kanske. Fredrik Eliasson på Karlstads Golfklubb har tränat Tobias i 16 år sedan han var 11. Och just nu så slipar de på detaljer inför torspelet. Men vad kan man egentligen förbättra efter så många års träning? Ja, men det är ju hela tiden en process och framförallt också som, som, som barn, då, då svingar man ju på ett sätt med tanke på var styrkan sitter. Ofta sitter styrkan i benen och då blir det väldigt mycket ben och väldigt lite överkropp när man är ung. Och det där måste man ju liksom växa in i när man blir större och starkare så, så kommer man svinga annorlunda. Så det är ju en, det är en process uh, utefter hur kroppen mognar helt enkelt. Mm. Och, och som det är nu när ni spelar på den yttersta nivån. Är det någon skillnad på hur du ser på honom? Eller? Nej, jag ser på, på, på Tobias precis på samma sätt som jag gjort eh, så länge jag har känt honom. Eh, men det är klart att det, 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 det kommer ju att, och, eh, att behövas eh, både för, förbättras men framförallt förtydligas eh, mera små saker nu. För det är de små sakerna som kan göra en större skillnad. Alltså att han kan slå bollen och att han kan putta sig, det, det, det vet ju alla. Men, men det är både en del i, i, i det coaching Delen alltså hur, hur man förhåller sig och hur man gör sig redo för tävling i, i ur och skur. Alltså lära sig det, även fast det kanske inte känns bra alla gånger, att få, få lära sig att kunna prestera ändå. Det är väl mera den biten som kommer att vara mer avgörande när alla andra är är ett, ett snäpp bättre också mot dem man möter så att säga. Mm. Men det här, den här kvalificeringen, här över 16 ronder här och, mm. och allting, det, ja. det, är ju, det är ju något annat som kommer in i bilden. Det är, lite, det är ju inte på liv och död, men det är viktigt. Ja, det, för alla i fältet. Ja, det är ju alltså det är otroligt viktigt och ett kval som sådant, det, det är ju det, är ju så, det, det blir så en himla stor skillnad på vad du kommer ha för spelplats nästkommande år. så att det, det, är ju, det är inte många som ser fram emot det kval, det kan jag säga. utan Det är någonting som alla måste göra, men som är, som är en, ja, lite av en mardröm ska jag säga. Och den, där finns där slag att känna. Ja, det är ju där som eh, alla tävlingar avgörs till syvende och sist, vem som är eh, hetast för den tävlingen eller den dagen. Så att det, det stämmer. Sen så ska jag väl säga att, eh, gene kanske tror att, eh, att eh, proffsen sätter mera puttar från längre avstånd än vad man verkligen gör. Eh, det vi ser på på TV eh, under helgen som oftast är sista dagarna då, eh, är ju att eh, man ser ledarbollen som sätter väldigt mycket puttar och då, det är ju för att just då är de i, i, i slag men, men eh, det är ju alltså över tre meter så tror ju många att eh, man fortfarande går ren va, men det sjunker ganska drastiskt snittet från en tre meters putt till en fem meters putt procentuellt hur många du sätter. Mm. Det med stroket där pratar jag alla om Ja, stroket är ju en del av, av det hela. Det, det, är ju det viktigaste det är ju ändå att, att träffytan är, är rak i förhållande till det, dit du siktar. Alltså så att du kan starta bollen på den linje du har, du har tänkt dig. Så att äm, Stroket är en del i det hela, men att äh, ha kon kontroll på, på träffytan är äh, väldigt viktigt. här mm. med... Om vi pratar du, de här med Tobias här som har slagit igenom ordentligt de här nu. Det är ju viktigt med huvudet här också för att det är ju ändå, du kan få lite ström i handen när det gäller lite. Ja, det, så är det ju och, och det, där är det ju framför allt viktigt att man har bra rutiner, alltså man, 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 så man kan gå tillbaka till att man oavsett om det är viktigt då nu, så, så, så vet vad man, man vad man ska göra så man har fokus på, på det och inte blir för, för känslomässigt eh, styrd och att det tar över det man egentligen vill göra. Ett inte öga här då, kan se om det är någon som... Det märks att det kanske inte går som händerna går dit de vill riktigt? Ja, jo men så, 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 så är det ju, men sen är det ju... Det är mycket parametrar för puttning, alltså, i och med att man också spelar på ett natur... Eh, underlag så, så är det vissa saker som du inte kan styra över själv. Det kan vara någon liten grop, det kan vara något grässtrå som, eh, som ligger lite snett som gör att bollen styr och det, och det är det som också är tjusningen med det hela. Det är ju inte perfekt hela tiden och, och det blir ju inte eller lika för alla hela tiden, utan det är det som är tjusningen med golf. Om vi tittar tillbaka några år här, då. Vad, vad, vad är det som då har förbättrat här då under de här senaste åren som du lyckas med det här? Jag skulle säga den mentala biten framför allt. Och nummer två, var proffs och försöka vara proffs i allt man gör i både träning och hur du tar hand om vardagen och hur du för dig. Och, och sen i stundens hetta, hur hanterar du alla nervositetskänslor eller oroligheter eller rädslor? Och, och försöka hitta sätt som gör att man kan gå in i sig själv och bara lösa uppgiften och ha fokus på det. Uh, vanliga golfaren kan vara känna vissa dagar, idag kommer det nog inte gå så bra, men hur känner du när du går ut? Oj, det är, det är nog samma sak där. Ibland känns det som att det, du är i flow och det, du behöver inte tänka på någonting. Och då är det inte så svårt att spela golf, men de gångerna där det inte känns bra, hur löser jag det? Och ändå få ihop en score för att inte skjuta ut sig ur tävlingen. Och nu ska du ut på Europatouren här någon annan. nu då, det nu det startar ju det. Det kommer ju inte... Det Europa så man kommer inte kanske först i maj här till Europa, men du ska ju inte i Asien och lite grejer. Berätta om det. Ja, det blir en hel omställning från att vanligtvis satsa i bilen och ner till Danmark eller någonstans i Sverige. Så nu är första tävlingen i Dubai följt av Singapore och sen Thailand och Indien. Så det blir, det blir en omställning, men jag är så glad för det. Mm, hur, hur, hur har du tänkt? Det är klart det kommer komma att hända saker så du är tvungen att ompröva en del beslut. Men hur har du tänkt från början när du ska göra det här? Ja, men jag tänker, det, jag har tagit mig dit av en anledning så det finns ingen idé att ändra på någonting egentligen. utan Det är bara att försöka fortsätta göra de sakerna jag gör och gör försöka göra det ännu bättre. Och det, bollen ska fortfarande slås och det är fortfarande grönt gräs. Det är, det är bara att vi är på en... Nu sänds det på TV. Och du, du får ju komma ut på fina banor redan så här tidigt på året också. Ja, det, det blir ju som en helårs... Det blir liksom aldrig något riktigt break nu på den här nivån utan det, det är tävlingar som drar igång nu i januari och februari och håller på till i december. Så. Det är ett helårsjobb. Ja, eh, Banorna vi säger när du kommer ner till Asien, Dubai och så kommer de att se mycket mer annorlunda ut än vad de ser ut här? Ja, det är lite andra typer av grässorter. Eh, det är en sak som kallas för grain, att, eh, på green så växer gräset åt alla olika håll och en putt kan vara jättelångsam, en putt kan vara eh, väldigt snabb. Och, det är såna aspekter som vi inte har här hemma i, i Norden som man får spendera lite mer tid på eh, när man väl kommer ner. Det är sånt som du vet att du måste fylla i när du kommer ner? Ja, det blir väldigt fokus på närspel och puttning när man kommer ner direkt nu. Och, så nu är jag hemma här i två veckor och försöker gnugga på med lite teknikträning. Så Svingen ska kännas, att man kan lita på den och att det känns bekvämt. Och sen försöka lägga mycket tid på närspel och puttning. Mm. Någon vecka åker du om här då. Vad, vad, vad länge blir det tills du kommer hem nu då? Ja, nu blir jag nog borta i hela februari med de här länderna då. Och sen så är det väl en vecka off och sen är det iväg igen. Då är det Sydafrika som gäller. Så. Hur många tävlingar, hur många veckor på rad kan man spela tills man behöver då, och vila lite då? Ja, vi har tänkt att vi... Det är lite o... Jag är i en situation, jag har precis tagit kortet nu och man får försöka se till att varje tävling är en möjlighet och jag är rookie och man kanske får liksom tänja på spelschemat ibland och försöka spela så mycket man kan. Men optimalt sett så får vi nog lära oss efter stunden, se hur många veckor man klarar av med resande och tävlande och och de bitarna, då. Det första året som du säger här och det kanske blir så här att nu har gått eh, någon månad så omprövar olika saker? Då. Ja, så kan det vara. Och det är en till sak som är, en grej som är nytt, är att eh, nu måste jag ha en eh, Och Det kan vara att man hittar någon caddy som eh, funkar perfekt med eller inte. Och, och, ja, det är flera aspekter eh, runt om det som man eh, måste tänka lite extra på, tror jag. Hur mm, har du resonerat runt ja, då? Ja, jag är väl i skedet och letar fortfarande. Eh, men jag önskar en som eh, har rutin och vet hur spelare fungerar under press och när det är läge att steppa in och inte steppa in och eh, som kan göra att man sparar slag i slutändan. Någon som gärna kanske har varit på, runt på den här touren och sett dem med banorna förut? Ja, absolut, som kan bidra med mer eh, fakta om banan och som, små saker som man behöver ha koll på, på varje ställe och, och så. Har du spelat Asien förut? Um, ja, inte tävling, men uh, jag har varit i Asien och spelat. Så. Liten erfarenhet har jag väl av typ av gräs. Där. Ja, vad förväntar du dig här? Det här kommer ju bli, det blir, kommer bli spännande för dig och spännande för de som följer det. Ja, nej, förväntningarna är... Vi får gå in med liksom ett mindset att... Uh, jag vill ju vinna, det, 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 så är det. Bara jag är extrem tävlingsmänniska och kommer försöka göra allt för att vinna i år. Och försöka sikta högt men inte glömma bort de här små stegen man måste ta för att komma till en vinst. Att bryta ner det och börja med hur känns det att spela helg till exempel, spela alla fyra dagar. Flera runder i rad under par på den nivån. Hur, så det, man får bryta ner det, men slutmålet är att, att först hålla sig kvar och sen vinna en tävling. När mm. du klarar det här kvalet, jag förstår, spelet är ju det, är ju det som, som resultatet kommer av men, men, men det här med pressen och allt sånt här, det, det är något annat då? Ja, det, i en sån position har jag inte varit på den nivån än, men jag fick, ju, jag fick ju spela tre tävlingar direkt efter kvalet i Sydafrika och det tror jag var nyttigt, som man får känna lite på miljön och du vet att det står en, en kamera bakom där du ska slå, en mikrofon och, och vad det innebär liksom. Och försöka växa in i rollen som eh, DP World tror spelare då. Mm. Du, du har tillstånd att spela alla tävlingar på, på touren nu? Eh, inte riktigt alla, men eh, det finns några eh, tävlingar som heter Rolex Series som är de topptunga tävlingarna på touren och där är man väl precis utanför just nu. Men alla main tour tävlingar kommer jag få spela. Så jag kan räkna med ändå ett ganska fullt schema. Jag tänker på en annan utifrån jag tänker på majors och allt mm. sånt är, Det är väl någonting som finns en bit bort i, i vägen i alla fall? Ja, det är det ju. Det, det kan svinga fort i golf. Det, det går ju även kval till Bridge Open och US Open under sommaren som man kanske ska försöka spela och det är ju, Det har varit ett stort, stort att spela Major. Ja, du träffade Fredrik här, i Eliasson, när du var 11, nu du var 27 här. Var, det har hänt mycket? Ja, otroligt mycket. Det har varit många härliga stunder här ute på klubben och jag och Fredrik har byggt ett en otrolig tränar-, spelare och även kompis och coachrelation, så vi, vi siktar högt i år. Ja, och nu, nu är det ju på yttersta nivå också. Ja, nu är vi där, så nu ska vi vara kvar. Vad ska man ha för förhoppningar här av de som kommer att följa här framöver? Jag tycker man ska ha stora förhoppningar. Eh, Tobias, han, har ju, han är ju på den tor nu eh, som är den högsta på, på den här sidan Atlanten så att säga och, och han är ju där av en anledning så att jag tycker vi ska med, med tillförsikt genom, genom tid men definitivt eh, att vi får hoppas att se honom i rutan framåt helgen. Mm. Och kanske alla fyra dagar. Absolut, och det är det som är helgen. <laughs> Limt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter och Elektra Lindblad.